Vi måste meddela att Tim Berling, känd under artistnamnet Avicii, är död. Han befann sig i Muscat, Oman och påträffades död under fredag eftermiddag lokal tid. Vi har också här på Aftonbladet varit i kontakt med Ebba Lindqvist som bekräftar uppgifterna, men säger att hon inte kommer att kommentera det något ytterligare just nu. Familjen är förkrossad och vi ber er att visa hänsyn och lämna dem i fred i denna svåra tid. Det är inga fler uttalanden kommer att göras, det här säger också Lindqvist vidare till DN. Tim Berling är ju känd över hela världen för sina låtar och har också upplevt väldigt mycket som DJ och hyllats världen runt. Han har haft stora framgångar med flera låtar, bland annat Wake Me Up, Hey Brother och The Nights. Uppgifter kommer nu alltså att Tim Berling, även känd som Avicii, är död. Han var i Muscat, och man och påträffades död nu under fredag eftermiddag, lokal tid. Han blev 28 år gammal och vi fortsätter att hålla koll på händelseutvecklingen. Du kan läsa mer om honom här på vår sajt eller i vår app.